Julius, kom in. Julius. Hey, Emil. Oskar. Tibel. Rättengren. Strömbom. Sverker. Och Tibel. Tibel är reserv. Om ni ska byta in honom, se till mig först innan ni gör det. Ja, nej, du kan sitta nu den här gången. Går du ut, Tibel? Ja. Inget byte. Inget byte utan vi kör på. Lite regler. Den är ropar upp först. Vi har på min höger sida. Den sidan. När matchen är slut. Vi vill att ni återgår till gardlinjerna. Jag säger vem som vann matchen. Sen får ni koppla ut. Kom ihåg att alltid hälsa efter matchen och tacka med skakning. Okej? Okay? Strumporna ska vara uppe. Om någon har långt hår så vill jag inte se det nedanför kragen. Okej? Okay? Då vill jag se. Sverker mot Tibel. Julius, du ska komma in här borta. Och så går vi i vårt samhälle. Matchen efter det är Svettengren mot Östberg. Så ja, men nu är vi på andra sidan här.